Hej hej, här kommer ännu en video om kalkylblad. Vi ska använda if-satser i den här videon. Vi ska ställa upp villkor så vi kan bestämma vad en cell ska innehålla beroende på vad andra celler innehåller. För att göra det så tänkte jag först maka ihop de här cellerna lite grann, eller de här kolumnerna lite grann, så att vi får mer plats att jobba på. Du har en större skärm än vad jag har. Jag har liksom minskat ner den här för att spela in, och jag tänkte vi ska se de här sakerna rätt så bra. Här har vi resultat från en diagnos jag körde, tre olika områden, och jag är intresserad av vilka områden jag tycker att mina elever ska träna mer på. Då tänkte jag göra så här, att om en elev har fått sig mindre än 60% av poängen på ett område, då tänker jag att här är någon som, här måste vi jobba mer. Och då skulle jag kunna sitta här och kolla här, ja, Alice ska träna på de två sakerna. Bob ska träna på de två sakerna. Cedric måste träna på rubbet. Men det är ganska jobbigt att kolla det för hand. Ett sätt att göra det, det finns flera, men ett sätt att göra det här lättare är att göra så här. Lika med, man sätter upp en formel som innehåller en if-sats. Man skriver lika med if. Det betyder alltså att man kollar ett visst värde. Du kan se här, står if, test, då värde, annars värde. Okej, det här är en dålig översättning från engelska. If, parentes, så ska vi göra ett test här. Då kan vi kolla om den cellen här är större än, nej, är mindre än. Är mindre än 0,6, det vill säga mindre än 60%. Och sen handlar det om ett semikolon här. Och det är inte det lättaste, men vi sätter dit ett semikolon. Vad ska den få för värde här då? Då kan jag skriva till exempel träna. Nej, vi sätter en etta. Vi sätter en etta till att börja med. Och annars så sätter vi en nolla. Okej, så vad har vi gjort här? Vi har skrivit in ett test. Den ska köra. Kolla om M4 är större eller mindre än 0,6. I så fall så ska den sätta en etta här. Annars ska den sätta en nolla. Enter. Då sätter den nolla där. Det här kan vi utöka nu. Både åt höger. För att få med den. Trodde jag. Kom igen då. Den jobbar, kan vi se där. Den funderar över hur den här serien ska utökas. Kom igen. Okej. Testa att utöka neråt så länge. Där, nu händer det någonting. Okej, då kan vi ta den här. Äsch, ta den här och så utökar vi. Okej, vi kunde bara utöka neråt eller åt höger. Då gör jag både och. Där, så. Efterhållande. Då får vi nollor och ettor här. För att liksom markera ettor betyder att här är något vi måste träna på. Noll betyder att det är lugnt. Och det kan ju vara ett sätt att gå vidare och tycka att det här är fiffigt eller fungerar. Men vi ska göra det här ännu bättre. Jag tar och redigerar den här cellen här. Och istället för att sätta ut en etta så vill jag skriva ut träna. Träna. Men för att det ska fungera måste jag sätta citat runt den här. Annars kommer man tro att jag försöker skriva in någon siffra här och det blir bara helt knasigt. Om det är mindre än 0,6 så ska vi skriva träna. Annars ska vi inte skriva någonting. Och ingenting kan vi skriva så här. Citat med ingenting emellan. Sådär. Ska vi se. Så. Och så. Klart mer överskådligt. Så kan vi ta här och skriva. Vi kan faktiskt kopiera de här också. Kopiera. Klistra in. Så kan vi se vilka elever som måste träna på vilka saker. Så, vi ska ta och pilla lite mer med den här, men det gör vi i nästa video tänkte jag säga. Jo, det gör vi. Och kanske pillar vi inte mer med det. Vi får se. Tack för att du kollade så här långt. Vi ses. Hej då!